Välkomna till del två i den här genomgången om begrepp som är användbara när vi studerar, beskriver och analyserar det första världskriget. Och som förra gången så kommer jag gå i bokstavsordning, både blandat alltså konkreta och abstrakta begrepp, huller om buller. Men vi går från maktbalans till världskrig. Maktbalans, ett ganska abstrakt begrepp. Och ofta används begreppet när man talar om orsakerna till kriget. I Europa efter Napoleonkrigen, alltså fram emot 1815, var stormakterna givna. Storbritannien, Frankrike och Ryssland. Osmanska riket hade dock börjat kanske tappa lite militär och ekonomisk konkurrenskraft. Men i stort sett var det de stora makterna i Europa. Ingen stormakt i Europa var tillräckligt stark för att fullständigt slå ut en annan stormakt, vilket gjorde att man undvek direkta krig. 1914 hade framförallt en ny stormakt tillkommit, Tyskland. Och det hade kommit till 1871 och bestod då av flera olika tyska stater som hade gått samman och bildat ett land. Osmanska riket däremot, det hade försvagats och tappat kraft. Och maktbalansen i Europa var alltså förändrad. Vi hade fått en ny spelare, Tyskland, och en som var på fallrepet, Osmanska riket. Mobilisering hör man ofta när det kommer till första världskriget. Och det betyder att ett land samlar ihop sin armé. Man mobiliserar armén. Och i länder med järnvägar och goda kommunikationer gick detta ganska snabbt. Och här den 1 augusti 1914 så kan ni se då den allmänna ordern om mobilisering i Frankrike. Nationalism. Det är en tanke att nationaliteter eller folkgrupper som delar språk, kultur och historia hör ihop och därför bör skapa egna länder. Problemet handlar ofta om att särskilja vem som tillhör den här folkgruppen eller nationen. Är till exempel smålänningen också svensk? Och på 1800-talet fick nationalismen tyskar och italienare att ena sig. Och de tyska småstaterna bildade då ett gemensamt Tyskland 1871. De osmanska och österrikiska mångkulturella rikena däremot, de riskerade att upplösas av nationalismen. Den nationalistiska terrororganisationen Svarta Handen ansåg till exempel att alla slaver, i synnerhet serber, borde förenas i ett slaviskt kungarike. I Bosnien som ingick i det österrikiska riket levde många som talade slaviska språk. Nationalismen var alltså en orsak till kriget. Det är det sammanhanget ni brukar höra det. Och den här bilden är väl lite talande. Vi kan tala mer om det i klassrummet. Offensiv. I militära sammanhang betyder att man går till attack. Man anfaller fienden. Och på våren 1918 efter att Tyskland besegrat Ryssland flyttade man soldater från östfronten till västfronten för en sista stor offensiv som man hoppades skulle leda till att ententens trupper gav upp. Men det gjorde de inte. Det här kommer vi ju prata mer om när vi kommer till mellankrigstiden. Men en revolution, det är ju en snabb och omvälvande förändring. Och i Ryssland demonstrerade framförallt kvinnorna i huvudstaden Petrograd vårvintern 1917 för att det inte fanns bröd i butikerna. Och dessutom fanns ett mer allmänt missnöje med tsarens politik och kriget. Och när soldaterna började förena sig med demonstranterna blev situationen explosiv. Tsaren abdikerade och banade väg för en större samhällelig förändring, det vill säga en revolution. Ett begrepp som också dyker upp när vi pratar första världskriget är separatfred. Och på östfronten kunde till slut ententmakten Ryssland inte fortsätta strida mot Tyskland. Ryssland befann sig dessutom mitt i en revolution och tvingades att sluta en så kallad separat fred med Tyskland. Freden gällde alltså endast Tyskland och Ryssland och kriget på västfronten fortsatte som vanligt. Det var inte en fred som stoppade kriget och separatfreden slöts i mars 1918. Och det är alltså separatfreden i Brest-Litovsk. Skyttegravar har kommit att bli ett av krigets signum. Och på västfronten grävdes skyttegravar från Nordsjön till den schweiziska gränsen.
och på grund av kyla och fukt drabbades många soldater av så kallad skyttegravsfot. Och här syns några skyttegravar från luften. Det var alltså ett ganska omfattande system av skyttegravar som grävdes. Framförallt på västfronten, men även på östfronten. Gas, också ett av de vapen som börjar användas under första världskriget. Och den här målningen heter Ghast och det är den brittisk-amerikansk konstnären John Singer Sargent. Målningen föreställer soldater som väntar på medicinsk vård efter att de utsatts för gas. Och man kunde skicka iväg den här gasen på olika sätt med granater eller spruta iväg den. Alltså tänker som att man lät gasbehållare som man öppnade. Och från 1915 och framåt användes gas för att nå snabbare genombrott. Och över 1 miljon man skadades eller dödades av gas under kriget. Och Hitler utsattes i oktober 1918 för en gasattack. Om han skadades fysiskt av gasen är dock osäkert. Tillsammans med kulsprutor blev taggtråden ett effektivt försvar mot anfall. Och här kan ni se en soldat hängandes på taggtråden. Tank. Britterna byggde krigets första stridsvagn 1915, Little Willy. Tecknamnet Tank var för utvecklingen var att man byggde mobila tecknamnet för utvecklingen av såna här stridsvagnar, det var att man byggde mobila vattentankar, och därför kom britterna att kalla sina stridsvagnar för tanks, alltså vattentankar. Little Willy hade en maxhastighet på knappt 4 km i timmen. Alltså kanske inte så imponerande. En brittisk tank från 1917, en Mark 4, var en förbättring. Men stridsvagnen, eller den här tanken då, blev framförallt viktigare för krigföringen under andra världskriget. Men utvecklingen hade påbörjats. Tanken med de här stridsvagnarna, eller tanksen, det var alltså att man skulle bryta dödläget. Framförallt på västfronten där man hade grävt ner sig i skyttegravar. Ubåtar, det vill säga undervattensbåtar. Tyskland var den krigförande nation som satsade mest på undervattensbåtar 1917. Och som sagt var, 1917 så beslutade Tyskland om ett obegränsat ubåtskrig som syftade till att svälta ut Storbritannien och innebar att även amerikanska handelsfartyg sänktes. Något som ledde till att USA senare gick in i kriget som stridande part. Första världskriget var ett utnötningskrig. Från början så trodde de flesta inblandade att det skulle bli en snabbt avslutad affär, det vill säga att kriget skulle ta slut till julen 1914. Det blev istället ett utnötningskrig. Och de som hade mest resurser, effektivast fabriker och bäst transport- och kommunikationssystem klarade kriget bäst, medan de länder som inte hade industrialiserats, som exempelvis Osmanska riket, eller industrialiserats väldigt sparsamt som det ryska, de klarade av kriget sämre. Vapenstillestånd. Och så här skriver NE. Vapenstillestånd är en överenskommelse mellan stridande parter vid en viss tidpunkt att inställa fientligheterna. Och fientligheterna är då att man skjuter på varandra. Tittar vi på det första världskriget så inträdde vapenstilleståndet 1918 den 11 november klockan 11. Och det var Tyskland som hade bett om ett vapenstillestånd. Och det här innebar inte att kriget var helt slut, utan man slutade strida. Men efter det här vapenstilleståndet så påbörjades arbetet med att fastställa gränser, krigsskadestånd med mera. Så vapenstilleståndet 1918 innebar alltså att vapnen tystnade, och vapenstilleståndet undertecknades i en tågvagn på västfronten. Ordet Versailles dyker upp lite titt som tätt när man pratar om en mängd olika saker som franska revolutionen, men också första världskriget. Och Versailles, det är alltså det franska kungaslottet några mil utanför Paris. Och här till exempel i spegelsalen så skapades Tyskland 1871, och här undertecknades den så kallade Versaillesfreden. Det vill säga där man kommer överens om gränser och sånt efter första världskriget den 28/6/1919. En symbolisk datum. Var det här kriget verkligen ett världskrig? I första världskriget, eller The Great War, var i första hand skulle nog de flesta säga ett europeiskt storkrig.
i synnerhet om man jämför det med det andra världskriget. Men å andra sidan, i Mellanöstern, i dagens Irak, Syrien, Palestina och Israel pågick relativt omfattande strider mellan brittiska trupper, arabiska upprorsmän på ena sidan och det osmanska armén på andra. Britterna var då mycket medvetna om områdets betydelse som oljeproducent. Man behövde oljan härifrån därför att man för sina fartyg och en begynnande bilindustri. I Afrika och Asien förekom striden men relativt kriget i Europa var kriget ganska småskaligt. Däremot så kom soldater och resurser från de europeiska kolonierna i Afrika och Asien som skeppades in till striderna på framförallt västfronten. Och vi kan även se australiensare, nya zeeländare, kanadensare från det brittiska samväldet som slogs i Europa. Och här ser vi några nya zeeländska soldater som slåss i Gallipoli i nuvarande Turkiet. Och i april 1917 så gick USA med i kriget och då involverade kriget alla världsdelar, även om striderna i Europa hela tiden var de centrala. Det var allt för den här gången. Tack så mycket.